Ja, det var många barn som fick chansen att gratulera kungen på 68-årsdagen på onsdagen. Och när man träffar statschefen är det ju inte alldeles lätt att komma ihåg vilken hand man ska skaka med. Men en som såg ut att vara extra glad att träffa födelsedagsbarnet var prinsessan Estelle. Här på hovets egna bilder ser vi hur barnbarnet och tronarvingen reagerar när morfar kommer gående genom ordenssalarna på Stockholms slott.